Johan, vi är på Hisingen just nu och varit i Göteborg hela dagen. Och en av de absolut viktigaste frågorna för oss handlar om trygghet. Att när du är trygg så är du fri. Varför är vi för en EU-polis? Jo, men vi tror ju att man jobbar bättre tillsammans för att bekämpa mycket grov brottslighet som rör sig ganska fritt över gränserna. Det är över 800 rätt grova gäng i Europa. 20 av dem, mer än 20, har fast förankring i Sverige och drivs egentligen härifrån. Mm. Så den 9 juni kan du rösta för ett starkare och tryggare Europa och lägg din röst på Liberalerna. Ja, för med Liberalerna då får du ett starkare Sverige genom ett starkare Europa.